Tjena, Anders här från E-Music. Idag ska vi prata om gitarrer, men inte vilka gitarrer som helst, utan stenhårda hårdrocksgitarrer från ESP LTD. Man kan ju tro när man tittar på ESPs gitarrer som är väldigt moderna och kanske inte följer den traditionella linjen hela tiden, att det här är ett märke som inte funnits så länge. Men ESP Guitars har över 50 års erfarenhet med nära kontakt med artister och musiker och tillverkare. Och det här har drivit innovationskraften hos ESP som märke i alla dessa år. Men för att förstå de här gitarrerna lite bättre så tänkte jag att vi ska ta och gå igenom ESPs historia lite grann. 1975 så öppnade Hisatake Shibuya en verkstad i Tokyo i Japan som hette Electric Sound Products. Och de byggde custom reservdelar för gitarrer. Och vid den här tiden så byggde även ESP egna gitarrer som de höll sig till den japanska marknaden. Men allt eftersom dessa reservdelar blev mer och mer populära, så i början på 80-talet så letade sig en hel del delar sig vidare till USA och introducerades på den amerikanska marknaden 1983. Ungefär samma tid började man bygga custombyggda instrument åt lokala New York-baserade artister. Det var också vid den här tiden som ESP introducerade 400-serien. Vilket var den första serietillverkade modellen som skulle distribueras i USA. Men ESPs rötter inom att tillverka reservdelar tog inte slut där, utan de tillverkade fortfarande reservdelar åt andra tillverkare som Kramer, Robin Guitars och Schecter Guitar Research. Men en dag 1985 så var George Lynch, som är känd från bandet Dokken, på turné i Japan, varpå han behövde en reservhals till sin gitarr och hittade ESPs verkstad i Tokyo. Varpå han fick veta att de tillverkar custom-gitarrer. Resultatet från det här mötet blev ESP Kamikaze-modellen, vilket de i sin tur släppte som sin första signaturmodell för en artist. Det här gjorde att märket ESP växte dramatiskt och började knyta sig an flera artister. Likt sina konkurrenter i Japan så var ESP från början kända för att bygga extremt välbyggda replikor av amerikanska modeller såsom Strator och Tele, men även främst deras Explorer-modell, vilket fångade ögat för en ung James Hetfield från Metallica. Han släppte flera signaturmodeller som hette EXP eller MX och sköt märket ännu mer till höjderna. År 1996 så skapade ESP märket LTD som riktar sig mot marknader utanför Japan som tillverkas i fabriker i Korea och Indonesien. ESPs resa som företag har byggts upp väldigt starkt med nära band till musiker och väldigt nära band till artister som använder gitarrerna på scen världen över. Och den nära kontakten mellan ESP som företag och artisterna har lett till att ESP har tagit stor framfart när det gäller innovation av gitarrer och att tillverka gitarrer som kanske inte följer det traditionella måttet. Då ska vi prata om 2025 års lineup av LTD-modeller. Vi har en otrolig bredd i sortimentet. Vi har allt från 7-strängat, 6-strängat. Vi har 2 pickups, en pickup. Alla olika stall du kan tänkas vara. Alla olika kroppsformer du kan tänkas behöva. Det är en väldig bredd riktad mot hårdrocksmusiken. För att hjälpa oss att prata om 2025 års modeller så har vi gjort ett urval på gitarrer som vi tyckte var speciella. Och till varje modell så kommer det komma lite prat om specifikationer, och är man inte intresserad av det, då är det bara att spola fram. Vi blir inte ledsna, men vi vill täcka så mycket information som möjligt. Så till att börja med så har vi den här.
En LTD MT1. Den här är en signaturmodell och den tillverkades åt Mick Thompson i Slipknot. Som var väldigt specifik med vad han ville ha i sin gitarr. Så det vi har är en neck-through-konstruktion. Vi har 25,5 tums skallängd med en kropp helt i mahogany med en white ash-topp. Halsen är tillverkad av 3-piece maple och har en thin U-form, vilket känns väldigt bekvämt och ligger bra i handen när man spelar. Vi har även en Hipshot Ibby-variant på bryggan. Som pickup har vi då Mick Thompsons signatur Fishman Fluence pickup. Det här är en fantastisk gitarr som lämpar sig utmärkt för att stämma ner men samtidigt behålla tajtheten och klarheten. Näst på tur har vi en till signaturgitarr. Den här gitarren heter WA Warbird och är tillverkad till gitarristen Willie Adler i Lamb of God. Willie Adler har spelat ESP LTD-gitarrer länge och det här är hans senaste signaturmodell som har släppts. Vi har en 2475 skallängd, lite mer traditionellt mot vad en Les Paul brukar vara. Vi har en mahogany-kropp. Vi har en 3-piece maple hals och en ebony greppbräda. Hela finishen på den här gitarren centrerar sig kring svart och guldfärgtemat med en slags Warbird graphic på framsidan. Den här gitarren är utrustad med hel svart hardware och LTD locking tuners. Men vi har de här guldfärgade Fishman Fluence Modern i sig. Och Fishman Fluence är ju aktiva pickups, men de är kända för att även ha en passiv och en aktiv voicing, vilket man sätter igång och stänger av via tonratten. Det här är den sista signaturmodellen som vi tänkte visa er i samlingen. Den här heter AVXJ7 Baritone och är en signaturmodell byggd åt Alex Wade i deathcore-bandet Whitechapel. Vi har då alltså en Swamp Ash-kropp med en lönntopp, men sen samtidigt en Swamp Ash-faner på, där vi har en väldigt cool open pore finish. Som namnet kanske avslöjar så är det här en baritone skallängd gitarr. Där vi har 27 tums skallängd, bolt-on konstruktion. I bryggläge så har vi en DiMarzio Deactivator pickup med guldiga pole pieces, vilket matchar Evertune-stallet. Pickupen är ju då så självklart splittbar. Genom att bara dra i volymratten så splittar den och får ett single coil-ljud. Vi har för övrigt helt svart hardware med LTD locking tuners. Nästa gitarr vi har att visa är en M1007 Baritone
Evertune. Som namnet avslöjar så har den här gitarren ett Evertune-stall. Vi har även 27-tums skallängd. Vi har helsvart hardware med Grover standard tuners. Halsformen på den här är lite speciell. Det är en extra thin U-halsform, vilket gör att den känns lite plattare, men samtidigt är det väldigt bekvämt för att nå alla banden. De sista gitarrerna vi har att visa är serietillverkade modeller, kallas för 201-serien. Serien är på den andra sidan av spektrumet där vi har lite mer budgetvänliga modeller. Har kanske lite mer bare bones stil på dem med en enkel pickup. Vi har inga locking tuners och dylikt. Men de är extremt kapabla för sitt pris och de slår högt över sin prisklass. Det här var allt vi hade att visa er från det här urvalet av 2025 års lineup. Men för att se vilka modeller som finns tillgängliga idag, gå in på emusic.se och plocka hem din LTD-gitarr idag. Tycker du om innehållet i den här videon så är det bara att trycka like och subscribe och sen skriv i kommentaren med vad du skulle vilja se från oss härnäst. Ha det bra, hej då!